kommer nästa skiva? Jag har faktiskt med en av människor i Malmö som skrev ut en samlingsLP med gammalt utgivet material från Those Were The Days. Och ja, den ska komma ut någon gång i höst. Och ny skiva är ju så fel att det har inte varit ute innan. Alltså det är 30 x gammalt material. På vinyl. Det ser vi fram emot. Han får ju börja med en sponsor. Nej, men den skivan kommer in. Kommer ska göra helt eget nytt släpp, förmodligen en spons. Det kanske finns någon rik i publiken. Nej, det är snarare risk att det finns lik i publiken. Jaha, och ja, så nu är det tid för vår gäststatistik peklägg. Jag antar att han är beredd. Ska han ställa bakom? Ja, han kommer fram. Han kommer fram när det fanns. Hon står och sjunger i en tysk bar. Hon sjunger falskt, men hennes hjärta glänser. Hon sjunger om kärleken och döden i en tysk bar. Det blir right i en tysk bar. Hon står där som ett öga i en storm. Den bruna skiten blir av löje världens spår. Thank you.
Oh.